nu drar han. Rätt kort drag, mycket kort. Jo, Jonsson finns. Ja, i svarta väskan. Jag gräva lite här. Ska jag prova att vrida? Ja, jag tog en liten fisk och knippan där. Hör du? Sån där smal så. Nu får du göra. Vänster, höger. Nej, han var tillbaka. Ja, det är nog det bästa som går att få det här ändå.